Hej allihopa i inkluderingsgruppen. Nu ska jag visa här hur man lägger in en Padlet på sin blogg. Här har vi då gårdagens Padlet. Här ute i kanten så har jag olika i den lilla menyn. Så finns en symbol för dela, exportera. Klicka på den. Så kommer vi till ett ställe här där det finns en liten kod. Markera hela koden, Ctrl C, som betyder att man kopierar. Sen går man in på sin blogg, skapar ett nytt inlägg. Så, inkluderingsgruppens Padlet. Och så tar jag och klistrar in min kod här. Då använder jag kortkommandot Ctrl V som betyder klistra in. Vill jag kolla så att allting har gått okej och så att det blir snyggt, så kollar jag på förhandsgranska. Och titta, där finns den. Bra va? Då går jag in här på mitt inlägg och klickar på publicera. Vill jag ska gå in och besöka sidan, kolla för säkerhets skull så att den sitter på rätt ställe och att det är okej. Gå in här, kolla. Ja, och där var den. Och nu har jag lagt den här på IK-tekets sida. Så ni kan gå in och kolla där om ni vill. Jag har också skickat denna Padlet till er. Var noga med att kolla inställningarna på om någon utifrån ska få lov att skriva på Padlet. Eller om det är ni själva som har de åtgång till det. Så att ni själv bestämmer hur tillgänglig er Padlet ska vara. Lycka till!